om dem, det gjorde vi. Vi tyckte det var råbarkar och sällar. Mm. Och det var ju den bilden som vi fick i skolan om att de var råbarkade sällar. Ja. Men samtidigt så har ju vikingarna spritt sig härifrån. Ja, de var lite framåt, så var de. Ja, så att härifrån Roslagen då, ja. Där kom ju de som de kallade för ruserna, för de var väl ja, just från Roslagen, och de grundade ju mycket bosättningar längs de ryska floderna ner till Konstantinopel. Ja.